are sinking. We are sinking. Hello? This is the German Coast Guard. We are sinking. We're sinking. What are you thinking about? Vi har precis klarat oss ur stormen och båten har fått nödlanda på någon remote island eller någonting. Emelie har kräkts, Kiara ligger där, allt är nedkräket. Här ligger alla kräkgrejer. Vi har kräkt enormt mycket banan. Där borta ligger kräkgrejer. Jag har klarat mig genom att ta till den otroligt smarta metoden. Nässkydd, så att jag inte känner alla andras kräk. Men över hela båten, ungar skriker, folk springer i panik. Folk försöker slita sig av båten fast vi inte ens är framme. De åker inte en meter till. We will carry on. Vi ger inte upp, eller hur? Ja, hon bara mumlar. Hon är helt hallucinerad. Vi uppdaterar om ett tag. Morgon. Ny ö. Nytt hotell. Going to the breakfast. Let's go. Vad du äter för gott? Bröd och korv äter jag nu. Ja, är det gott med korv? Det äter inte korv, det äter bara ketchup. Mamma äter massa Thai crabs. Är man i Thailand? Vad har du köpt? 70 baht. 70? 140 för två. Men det här var goda så jag jävla och la på smör och salt. Nice. Du är vit där. Bara så. Oh no. Majs. Okej. En liten margarita. If margaritas are gay, then who wants to be straight?